Hej och välkommen tillbaka. Det är 2.2 som jag ska gå igenom i din bok, Matematik M1C. Algebraiska uttryck heter det, så om du vill hänga med, börja med sidan 66. Algebraiska uttryck handlar om, till exempel, jag har 3. Det är det en algebraisk uttryck. Det handlar bara om en term och en konstant. Så 3 är en konstant. Men till exempel jag har 3x istället. Så det är också en term. Men det finns en variabel. Och det finns en konstant koefficient. Koefficient heter det. Så. Okay. Men om jag har två termer så måste jag addera med till exempel 5. Så 3x addera med 5. Så har jag 3 termer. Jag har en konstant koefficient. Jag har en variabel. Och jag har en konstant. Och sen fortsätter och fortsätter. Jag kan ha 2 variabler, 3 variabler. Okay? Om vi pratar om uttryck då. Och uttryck, då kan du inte göra så mycket, du kan bara förenkla. Du ska inte lösa den. Okay? Jag har några elever som löser en algebraisk uttryck. Ett algebraiskt uttryck. Man kan inte lösa den. Du kan inte hitta x. Det går inte. Därför att om du har lika med tecken, 10 till exempel, då pratar vi om ekvation, inte uttryck då. Okej, jag ska ta bort den så att det blir inte förvirrat. Okej, ska vi titta här. Ett exempel som finns i din bok. En taxi tar 40 kronor ifrån körningsavgift och dessutom 30 kronor för varje kilometer. Vad kostar det att åka 2 kilometer? Så om jag skulle tänka att jag har 40, addera med, det kostar ju 30 varje kilometer. Okej, så det här är mitt uttryck. Så om jag vill räkna 2 kilometer så har jag 40 addera med 30 multiplicerat med 2. Så har jag 60. Det kostar 100. Okej, 3 kilometer, 5 kilometer, det beror på. Ska du till, vad heter det nu då? Landvetter, flygplatsen, så det är ganska dyra. Ganska dyrt. Därför du ska betala 30 varje kilometer. Okej, nästa då. Elin har x kronor. Skriv ett uttryck som visar att Bea har 50 kronor mer än Elin. Här är vår nyckelord. Mer än Elin. Så det betyder att Bea har 50 kronor mer än Elin. Därför Elin har x kronor, det vet vi inte än. Karin har 100 kronor mindre än Elin, så har vi Karin. Han har 100 kronor mindre istället. Och Daniel har dubbelt så mycket, mindre än är minus, mer än är plus. Dubbelt så mycket, det betyder multiplikation. Så Daniel har dubbelt så mycket som Bea. Så Bea har x addera med 50. Men Daniel har dubbelt så mycket. Så det är 2x addera med 100. Om vi multiplicerar in 2 där. Här nu då. Titta på de 3 figurerna till höger. Så där, där antalet prickar ökar enligt ett mönster. Okay. Ställ upp ett uttryck för antalet prickar i figur nummer n. Så någonstans n. Här. Så har vi, om vi tittar på här nu. Den här är ju bara 2, så vi måste ha 2. Och här är det 6. Så måste vi ha 6. Och sen den här är 4 gånger 3. Okej. Så har vi 12 där. Okej. Så om vi tänker på. Ser ut som rektangel. Så vi tänker på att det här är 1, alltså höjden
gånger, eller basen gånger höjden. Kan vi använda först basen gånger höjden, basen gånger höjden. Det är samma sak som höjden gånger basen. Okej, kommutativa, nej. Jo, kommutativa lagen. Okej, så basen är ju 2 och höjden är ju 1. Här så får vi 2, här är det basen är 3 och höjden är 2, så fick vi 6. Basen är 4 och höjden är 3, så fick vi 12. Så om man tänker här, den här, det ändras ju hela tiden. Det är den samma sak som figur 1, figur 2, figur 3 och sen n. Så kan jag skriva n här. Okej. Och här, det ändrar också. Men jag börjar med 2. Jag börjar inte med 1. Så det måste vara n plus 1. Jag skulle bara göra så det blir lite större. Okej, n här. Och då den ena basen måste vara, man börjar med n plus 1. Så om vi multiplicerar in den här så har vi n upphöjt till 2 plus n. Nästa. Här då. Så har vi igen 1. Sen har vi 5. Och sen har vi 9. Det är den som vi vill ha. Okej, om jag skulle addera 4 där. Addera med 4. Så blir det okej. Så det betyder att jag har 4 hela tiden här. Det är min. Jag adderar 4 hela tiden. Det är min konstant. Multiplicera med 1, multiplicera med 2, multiplicera med 3. De här. Så har jag, och sen en här nu. Så har jag 4 där. Okej. Och sen. Jag vill ha ju 1. Så om jag skulle multiplicera 3 där så får jag 1. Multiplicerar jag 3 där får jag 5. Multiplicerar jag 3 där får jag 9. Det betyder figur n är ju 4n, 4n minus 3. Okej. Hur stor är summan av alla talen i rad nummer 6? Ja, vi måste väl hitta först hur det funkar. Så ser du att det är ju 2, 4, 6, 8. Det måste vara 10 där. Alltså 1 plus 2 är 3, 2, 3 plus 4 är 7, 7 plus 6 är 13, 13 adderat med 21 är... nej. 13 adderat med 8 är ju 21. Och nästa, 21 adderat med 10 är ju 31. Så 30. Och ser du att det blir plus 2 här hela tiden, addera med 2, addera med 2. Så det gör vi också där, 33. 30. Aha, hur stor summan bara? Vi behöver inte ens göra det. Jag har inte gjort den här innan. Men om jag tittar på summan på den första raden är ju 1. Andra raden är ju 8. Tredje är 27. Fjärde är 64. Femte är 125. 2, 4, 6. 8, 12. 2, 4, 6, 8, 12. Det funkar ju inte. Är det 64? 1, 2, 3, 4. Ja, det är det ju. Så 2, 4, 6, 8, 12. Så den här funkar inte. Därför jag tänker så här att 1 upphöjt till 3 och den här är ju 2 upphöjt till 3 är ju 8. Och sen 3 upphöjt till 3 är ju 27 och sen 4 upphöjt till 3 är ju 64. 1, 2, 3, 4, ja. Men här, 5 upphöjt till 3 ska vara 125. Men 1, 2, 3, 4, 5. Aha! 2, 4, 6, 8, 10. Ja, precis. Det blir 125 den där.
Aha, jag tror det. Det funkade. Och det här måste vara 6 upphöjt till 3. Och det måste vara 236. 216. Så i den här är ju 216 har vi. Hur stor summan av alla talen i rad 100 så har vi 10 upphöjt till 100 upphöjt till 3. Inte 10 upphöjt till 3. 100 upphöjt till 3. Så har vi 100 multiplicerar med 100 multiplicerar med 100. Så har vi 10 upphöjt till 6 eller 1 miljon. Okej, okay. Teckna ut ett trick för summan i rad n så det är bara n upphöjt till 3. Jag missade ordet summan där. Det är bara summan de vill ha. De behöver inte att vi ska skriva här. Ja, jag blev lurad på det sättet att det finns streck där. Okej, okay. Om du ser att det här kommer från 1998, nationellt prov. Om du känner dig redo. Då är du i sidan 66 till 68, 2201 till 2210. Här är det så bra.